Ja, det var första ljuset tänt och det är väl ändå ganska mörkt och tråkigt ute. Då kan man behöva pigga upp sig med ett riktigt bra intro. Det vet Emil Sandberg och brister ut i att spela Shoreline. Det är klart, gör det, Emil. Den här låten, den har ju faktiskt hunnit få hela 16 år på nacken, något som Henrik Berggren är mycket riktigt uppmärksammad i sitt eget Instagram förra veckan. Men nu, ja, nu spelar vi Shoreline här i Tar ett intro. Jag lämnar över till broder Daniel. Ha en riktigt trevlig måndag nu, Ali. Det var en dramatisk morgon. Jag var på väg till förskolan med barnen då det smackade till i vänster bakdörr. Ett rådjur har sprungit in i bilen. Jag ringer polisen, vilket man alltid ska göra i såna här ögonblick. Och de säger åt mig, åk tillbaka, märk upp platsen. Jag lämnar barnen, åker tillbaka. Då var eftersöket redan där och letar efter det stackars rådjuret. Vi får hoppas att det klarar sig. Så här dramatiskt är det ju sällan i förorten, men dit ska vi nu med hjälp av Johanna Gårdares önskning, Pet Shop Boys med Suburbia. Nej, inget skadat eller dödat rådjur och heller inga skador på bilen. Det här firar vi med Mattias Nyqvists önskeintro, Talking Heads med And She Was. Snöslask imorgon idag och det är bra att köra lite försiktigt om man kör bil. Det är någon som inte har gjort det, norr om Rönninge, det är enorma köer på E4. Och det är typiskt när man har visionsfrukost på jobbet och allting. Jaja, vi kämpar på i bilen tillsammans med Joni Söderström Winters önskelåt. Det här är Molocco med The Time Is Now. Och nu är hon 10:07. Fredag, dags för julintro. Det här är från 1963, producerat av Phil Spector på toppen av sin karriär. Hans sound brukar ibland kallas för Wall of Sound, det vill säga vägg av ljud. Men frågan är om det inte borde heta vägg av jul. Det är så mycket julstämning över det här så jag vet inte vad. Det är The Ronettes, önskade av Kajsa Fågelberg. Låten heter Sleigh Ride. Ha nu en riktigt bra andra advent.